Andy och Bruce behövde ett hem till sin hund. Vi har regler och de kan ni. Inga hundar i huset. Behöver kanel. Vi får nog hitta ett nytt hem till fredag. Och nu har de hittat det perfekta stället. Tänker du på samma sak som jag? Ja visst, varför knallar vi inte ut och rädda varenda herrelös hund vi hittar? De har ett team. Nu kör vi! Vi måste få dem sjuka. Det här är den senaste familjemedlemmen. Det finns plats för en till. En till? Det finns plats för 10 till. De har en uppgift. Herrelös hund vid St. Andrews och sjätte. Kom här nu, vi ska rädda er. Hej, tvåben! Vad är det? Har du aldrig sett en biffig kille med en munkjacka förut? För att ta hand om dem rätt räcker inte med att bara ge dem mat. De har en plan. Har du byggt den? Ja, för att ta hand om dem när vi inte är hemma. Och varje herrelös hund ska få en lycklig stund. Tack för att ni använder simulatorn. Var god, lämna plats åt nästa kund. Från DreamWorks Pictures. Hjärtligt välkomna till hundpensionatet. Skål för oss och för en riktig familj. Och Nickelodeon Movies. När hemligheten slipper ut. Jag vill anmäla en hund som ylar oavbrutet. Vi hamnar i mer trubbel än vi någonsin gjort förr. Men vi räddar hundarna. Och jakten är igång. Kom igen, så snart. Kom nu allihopa. Tror ni verkligen att ni kan lura oss? Det där vi helst inte svara på. Jag ser dubbelt. Hallå där! Hundpensionatet. Det där måste vara det vidrigaste jag har sett. Det där är häftigt.